Ja, ja, välkomna. Idag så ska vi prata om runtime-omgivningar. Det vill säga vad som händer när programmet körs. Till skillnad från vad som händer när det kompileras. Vi ska prata om minne och automatisk skräpsamling med mera. Men om vi börjar med minnets adressrymd. Så programmet har tillgång till en massa minne. Vi kan rita upp det så här till exempel. Minnesadresser som kanske börjar på 1 eller 0. Och sen beroende på om det är en 32-bitarsmaskin eller vad det är för någonting så har man möjliga minnesadresser till någonting. Låt oss säga att en 32-bitarsmaskin är ungefär 4, eller precis 4 gigabyte som man kan. Och den där adressrymden är uppdelad på lite olika sätt. Och som ett exempel, jag skriver exempel här för att det behöver inte se ut exakt så här. Så kan man börja med att lägga K i början. Programkoden som ska köras, den måste finnas i adressrymden som man kan köra den. Sen har vi statiska data. Och med det menar jag inte konstanter, utan jag menar variabler som finns under hela programkörningen, finns tillgängliga. För konstanter, de kan man lägga i koddelen här, konstanter. Om man till exempel har ett prom eller något annat minne som inte går att ändra från programmet, så kan konstanterna och koden ligga i. Statiska data. Och sen har vi en stack. Och på stacken, var hamnar där? Jo, funktionsanropen, eller proceduranropen, om vi kallar det för procedur, hamnar där med lokala data i proceduren. Och sen har vi något som vi kallar heap. Och vad är det? Det är minnesutrymme där man allokerar plats med till exempel malloc. Eller new, om vi pratar C++. Och ni ser att nu finns det ett tomrum här i mitten som är minnesadresser som inte används. På en normal eller modern dator så är det ju så att allt det här är virtuellt minne, det är inte fysiska minnesadresser, utan man mappar in fysiskt minne där, ja, i den virtuella adressrymden. Så att det här avsnittet här som inte används, det är inte inmappat alls, det minnet finns inte. Men om stacken växer, och den växer åt det hållet, och heapen växer åt det hållet, så kan man mappa in mera minne, allt eftersom det behövs. Då kan man växa mot varandra tills, ja, de slår i varandra och minnet är slut. Och då ser vi att det finns 3 olika sätt att lägga ut variabler, eller 3 olika sätt att ha plats för data. Dels där då, statiskt, variablerna finns hela tiden. Dels på stacken och dels på heapen. 3 sätt. Och vad är billigast i betydelse att det går fortast att skapa plats. Om jag vill ha en variabel och behöver plats för den. Om jag vill att det ska gå fort, var börjar jag lägga den då? I statiska data? Ja, det kan ju stämma. För det är ju variabler som finns hela tiden. Och mycket snabbare så blir det inte. Om man jämför stack och heap då, vad är snabbast? Ja, det är stacken, för att hur allokerar man plats på stacken? Jo, man bara flyttar stackpekaren en liten bit. Så nu pekar den där istället. Och då har man vips tillgång till lite mera platser. Det skulle man kunna tänka sig att man gör med heapen också. Men skillnaden är när man ska ta bort datan.
Och när tar man bort data från stacken? Det är när man returnerar från en funktion. Och då flyttar vi tillbaka stackpekaren så att den pekar där den pekade förut. Och så är minnet avallokerat. Hypen är ju lite krångligare för att om jag allokerar minnen med man också vet man inte riktigt när det tas bort. Så här behövs det en massa sätt att hålla reda på vilket minne som används, vilket minne som nu är borttaget. Och det gör att det blir mycket långsammare att allokera plats. Om ni tittar i föreläsningsanteckningarna sen så finns det ett litet program som man kan köra som skriver ut lite information. Eller vad den gör egentligen är att den tar och fixar till pekare till några stycken variabler. En statisk variabel, en stackvariabel och sen en på hypen. Och sen gör den några rekursiva funktionsanrop så att man får flera instanser av samma variabel i en funktion. Och så skriver den ut det. Och så kan man då titta på sin dator. Hur lägger den ut data i minnet? Och bara som ett exempel nu för att visa att det där är inte nödvändigtvis exakt så det ser ut. Råkade vara Linux på en 32-bitars vanlig Intel-processor så blev det på det här viset att ja, först var det en massa som inte användes till något. I alla fall av de saker som vi pratar om här. Sen kom ett kodsegment med programkod. Så kom statiska datan. Sen kom hypen som växer sådär. Sen kom stacken som växer sådär. Och sen fanns det ett oanvänt utrymme på slutet. Så just det exemplet blev på det där viset. Sen ska vi också säga så här att om man har flera trådar igång som kör, då har vi ett problem att vi har flera olika stackar. Varje tråd kan göra egna funktioner och behöver en egen stack. Och då är inte, eftersom trådarna delar på adressrummet, så måste man reservera plats för en stack. Och då kan det inte växa hur mycket som helst, utan då är det mycket mindre plats som man reserverar typiskt av hela adressrummet på det här rummet. Ja, hela vägen ner till för alltså trådar delar ju samma adressrum, det är som en tråd till skillnad från en process har sin egen adressrum. Nästa sak vi ska titta på det är stacken lite mer i detaljer vad som handlar på stacken. Och där har vi ju det där med aktiveringsposter som jag tror vi nämnde förra gången. Att har jag en funktion som tar ett argument som har en lokal variabel och som gör diverse saker. Ja, när man använder den här funktionen så skapas det en aktiveringspost som innehåller de lokala variablerna i tidparameter. Och sen eventuella ytterligare saker vi behöver för att kunna till exempel returadress. När man ska hoppa tillbaka från funktionen så behöver vi veta vart man ska hoppa tillbaka. Och är det så då att det här är en rekursiv funktion? Att den anropar sig själv? Ja. När det anropet kommer då läggs det ju en ny aktiveringspost på stacken med fortfarande plats för X och Y. Och i det här fallet så kommer den ju fortsätta när stacken är full och programmet slutar fungera som det ska. För det var ju ditt stoppvillkor på det. Eh.
Det där är då aktiveringsposter. Och om vi tittar lite mer i detalj på aktiveringsposter så ska jag lite klick. Aktiveringspost. I alla fall jag skriver exempel på hur det kan se ut. Och normalt så ligger de nu på stacken. Normalt på stacken. Vad är det vi reserverar plats för? Ja. Vi hade ju låt oss börja med det som står här. Returvärde. Om funktionen returnerat ett tal eller en post eller vad det är, så någonstans måste det läggas. Och typiskt då så gör man en påstack. Sen går det att göra på andra sätt. Man kan ju till exempel använda register i processen för att returnera saker och så. Här tänker vi oss att det ligger i aktiveringsposten på stacken. Vi har de data som man skickar till funktionen, jag skriver aktuella parametrar. Alltså det som lades i, nu suddade jag ut variabeln x här som jag hade förut. Det som skickas till funktionen läggs i x, det ligger här. Sen kan man tänka sig att man har, kanske i alla fall, en kontrolllänk och en access- eller åtkomstlänk. Vad är det för någonting? Jo, då är det länkar till andra aktiveringsposter på stacken. Kontrolllänken är helt enkelt den eller aktiveringsposten för den funktion som anropar den här funktionen. Om vi behöver tillgång till den. Och det kan vi ibland behöva av olika skäl. Accesslänk. Ja, det är för att komma åt icke-lokala data i funktionen, men det är också en pekare till en annan aktiveringspost. Säg att vi ska komma åt variabeln x här. Ja, den finns inte lokalt i funktionen. Ja, då måste man leta rätt på den. Sen beror det på vilket språk det är som man jobbar i och hur det är det språket fungerar att slå upp icke-lokala namn. Så ska man kanske då följa accesslänken till en annan funktionsaktiveringspost. Där hittar man variabeln x. Vi har sparad maskindata eller sparad maskinstatus. Till exempel processorn har en massa register. De kan funktionen använda till att lagra mellanresultat och hålla på och räkna och jobba. Och sen mitt i alltihopa kommer ett funktionsanrop. Så vi anropar en annan funktion och den vill vi också använda registret för att lagra mellanresultat och vad det kan vara för någonting. Så för att det där ska funka som det ska, ja, då får man spara undan alla registervärden. Och det kan vara annat som vilka rättigheter man just nu har. Är det liksom ett vanligt användarprogram som kör eller är det kärnan som håller på att köra på operativsystemet? Sådana rättigheter som också är maskinstatus kan vi kalla. Det sparas upp bara så att man kan återställa den när man returnerar från den. Jag nämnde lokala data också, alltså de lokala variablerna. I till exempel. Och sen, förutom lokala data som
variabler som man faktiskt har allokerat eller definierat i funktion, så kan man behöva en temporär värde. Temporära data. Ett komplicerat uttryck som ska beräknas kanske inte går att räkna ut utan att mellanlagra data. Då, ja, då ska vi göra det någonstans. Det blir som lokala variabler som kompilator har hittat på åt oss. Och om vi då har en variabel som vår utsuddade y här, då ligger den på ett visst ställe här till exempel. Här ligger y. Men det där är ju egentligen en posttyp kan vi kalla det. Och vi kan ha flera sådana här igång. Så det man gör är ju att vi har en... Om nu stacken växer, vad sa vi för något? Exemplet. Om nu stacken växer åt det hållet. Stacken växer. Och vi lägger aktiveringspostor på stacken. Då har vi kanske en stackpekare som anger stacktoppen, hur långt den har växt. Och hur hittar man då variabeln y? Jo, den ligger ju på alltid samma plats i aktiveringsposten. Säg att det här är 24 byte från början. Ja, för att komma åt y så får man då ta stackpekaren som finns i ett register som är tillgänglig hela tiden och dra bort 24. Eller möjligen lägga till 24 om man läser den extra. Plus 24 som är likadant som när vi ritade förut. Så att en variabel har ett fixed offset i aktiveringsposten. Och det gör ju också att har vi flera rekursiva anblock av samma funktion, ja, hur vet man vilket y man jobbar med av alla de y som finns? Ja, kolla på stackpekaren. Som är ett aktuell aktiveringspost. Och jag har ju sagt att normalt så, nu för tiden så lägger man aktiveringsposterna på stacken. Det går att göra annorlunda. Man kan ha aktiveringsposter som allokeras för hiten. Motsvarande valk. Och man kan även ha statiska aktiveringsposter. Att när programmet startas så redan från början skapas aktiveringsposten för en funktion. Åtminstone tidigare Fortran-versioner gjorde på det viset. Då blir det ju förstås problem, man kan inte ha rekursioner. Det går att göra rekursiva anbrott i samma funktion. Man har bara en aktiveringspost. Behöver vi göra ett exempel på anrop, hur aktiveringsposterna skapas och försvinner allt eftersom man anropar en funktion och går tillbaka? Eller är det sånt som vi känner er välbekväma med sedan tidigare kurser? Liksom hur det funkar med rekursioner när vi skapar nya aktiveringsposter? Det returnerar från en funktion och aktiveringsposten tas bort. Eller? Hur många tycker att jo, det här är klart, det är det som gick med det här? En kanske. Ja, det får vi titta lite på. Vi gör ett litet program med en funktion. Och ett f.
Det blir ju, Niklas här funkar ju som en lokal variabel, även om det är en planet i det. Return n gånger, ja, vi ser att det har gjort i fakultetsfunktionen. Vi ska inte ha infört den då. Det borde jag då. Tack så mycket. Och sen gör vi nej också. Tar inga argument. Men har en lokal variabel, den får heta x, och så har vi en annan variabel y, och y får värdet av f3. Jag ska räkna ut fakulteten på 3, och så skriver vi return 0. Och x och y använder jag inte till någonting här, men de finns i alla fall. Och låt oss, eftersom jag glömde att ha några statiska data, göra en variabel z som är global, eller i alla fall icke-global. Och för att göra det lite kul så kan vi få variabel y och ändra den så att den heter static, int y, på det här viset. Så, nu har vi ett C-program. Och så kör vi. Och redan från början så finns ju lite statiska data här. Den globala variabeln z finns. Och nyckelordet static i C betyder just att den där funktionslokala variabeln y, det är inte en vanlig, som man säger, automatisk variabel som läggs på stacken, utan den är statisk. Den finns i en upplaga hela tiden. Och sen har vi stacken här med i. Ingen hit. Ja, det första som händer är ju att funktionen main startas med sina lokala data, x och det var bara x som jag hade. Och när det kommer ett funktionsanrop, ja, vi ska titta lite på hur funktionsanropen går till och lite mer detalj om man lägger saker på stacken. Men principen är ju den att vi allokerar en aktiveringspost för funktionen f som vi anropar. Vi har en formell parameter och skickar de med en aktuell parameter, nämligen den där trean. Och så fortsätter exekveringen i funktionen. Och jag kan ju nämna också att enligt reglerna för C så statiska variabler, de får värdet 0 från början. Medan variabler på stacken här har, ja, vad det nu var som råkade ligga där från början. Skräp av minus 77, vad det kan vara för någonting. Så, vi kommer in i funktionen f. Är n lika med 1? Nej, det är det inte. Så vi ska anropa f en gång till. Ja, då skapas det en aktiveringspost till. Vi skickar med 2. Och sen, eftersom vi sparar undan vart man ska hoppa tillbaka, så vi ska ju hoppa tillbaka mitt in i den här multiplikationen. Och så anropas f igen. Vi skickar med n minus 1 som blir 1. Och när vi då kommer in i början här för idag. N är lika med, alltså returnerar vi 1. Och då tar man bort den där.
Och det som händer när man tar bort den, det är ju att förut pekade stackpekaren där. Nu ändrar vi bara så att stackpekaren pekar här istället. Det är allt man behöver göra för att avallokera aktiveringsposten. Vi kommer tillbaka mitt in i multiplikationen, räknar ut 1 gånger 2, får det till 2 och returnerar det. Och avallokerar den aktiveringsposten, kommer tillbaka till den här mitt i multiplikationen, eller före multiplikationen. 2 gånger 3 räknas ut, det blir 6. Vi avallokerar den. Och så i variabel y som där, så lägger vi dit 6an. Och sen returnerar nej också. På samma sätt som de andra har returnerat. Och returnerar 0. Det är bara det att nu är det ingen annan funktion i vårt program som tar emot den där 0. Utan den på ett eller annat sätt skickas till operativsystemet. Så. Det är ju så. Aktiveringsposter funkar i det här fallet med lektion. Frågor på det? Då ska vi då titta på mer i detalj, det som vi kallar anropskonventioner. Eller på engelska call sequence, alltså den sekvens av saker som man gör när man calls, anropar en. Och hur ser ett anrop ut? Ja, i den genererade maskinkoden, det är absolut grundläggande, enklaste, det skulle ju kunna vara, ja, vi har en programräknare någonstans som pekar ut på aktuell instruktion som vi ska köra. Var någonstans i minnet är nästa instruktion vi ska köra. Och ett anrop, den absoluta grunden, det är bara att sätta den här programräknaren till startadressen på en funktion. Men vi måste göra en massa saker runt omkring. Till exempel måste vi på något vis ange hur man ska hoppa tillbaka. Och det där med att lagra undan saker, lagra undan återhoppsadress, flytta över värden som skickas med till funktionen till dess formella parametrar och så vidare. Det där kan man då göra på två ställen. Antingen i den anropande eller den anropade funktionen. Här har jag minnesadress 772 och så låtsas jag att anropet görs genom att man sätter programräknaren till 772. Ja, jag kan göra en massa jobb här precis före det där riktiga anropet. Eller så kan jag lägga jobbet här bort i början på den anropade funktionen. Vissa saker måste jag göra. Återhoppsadressen till exempel, spara undan den gamla programräknaren. Ja, om jag gör det här så har jag ju redan ändrats programräknaren. Men en del saker kan man lägga på olika ställen. Och om man säger så här, vad är bäst? Är det bäst att göra så mycket jobb som möjligt här, före anropet? Eller är det bäst att göra så mycket jobb som möjligt, alltså lägga ut så mycket av den koden som möjligt, här borta, i den anropade funktionen? Genom kommentarer. Det beror på lite vad jag har. Om du har en rekursiv så är det bättre att ha det innan. Annars får du ta om det. På andra sidan, om du använder en anropare och flera andra, så är det väl bra om det är förstegsmöjligt. Mm. Det var lite det som jag tänkte på. Då. Saker som man måste göra här, eller som man måste göra där, det får man göra på det enda stället där det går. Men om vi tänker till exempel printf. Ett typiskt problem. Ja, vi har printf
Den här kolsnutten finns på ett ställe, i själva printet. Men printet anropas på 3000 ställen. Och då är det frågan, den där kolen för att fixa till det här som vi måste göra, ska vi lägga ut den på ett ställe eller på 3000 ställen? Och tänker man så, ja, då känns det ju som att vi bör göra så mycket som möjligt här. Och låt oss ta exempel på en anropssekvens. Okej, jag suddar ut det här exemplet om det inte var några kommentarer eller frågor på det här. Eller var det för ett för enkelt exempel? Utan vi har haft något mer komplicerat. Ja, det är det. Vi ser lite som repetition om vad det var för kurs. Exempel på anropskonvention, att det är en konvention, alltså någonting som man har bestämt sig för som kan se ut på olika sätt, men man bestämmer sig för ett av sätten. Det är ju för att ja, det måste stämma överens, det måste göra likadant hela tiden. Jag kan liksom inte anropa på ett sätt och sen förvänta mig att det anrop här borde att anropet ser ut på ett annat sätt. Anroparen, alltså den anropande, beräknar aktuella argument. Så att vi har, om vi har till exempel F7 X plus Y G2, ja, då räknas de olika argumenten ut. 7 blir 7. X plus Y, och då hämtar man X och Y och adderar ihop dem. Låt oss säga att det blir 18. Och G, ja då får vi anropa funktionen G. Skicka med argumentet 2. Får göra om allt. Vi får göra faktiskt ett anrop då, precis på det här viset. Först innan vi kan börja anropa F. Och så får vi tillbaka ett returvärde. Minus 8 är det verkligen. Behöver göras, ja, beroende lite på hur språket ser ut, om det är typisk scen, så behöver det göras i anroparen. För att det är ju den som har variablerna x och så vidare. Och lagrar då. Så att om jag någonstans nu ritar en stack, här kan jag säga. Med stackpekare som pekar på aktuell stacktopp just nu. Ja, då lägger vi dit 7, 18 och minus 8. Så att de finns där. Anroparen fortfarande lagrar returadressen. Och gamla stackpekare. Så vi lägger returadressen, alltså dit där man ska hoppa tillbaka. Jag skriver returadress. Och den gamla stackpekaren som då är, ja, den anger ju dit där. Och sen anroparen ökar stackpekaren så att den nu pekar på det som numera är stack. Och sen lämnar vi över exekveringen till den anropade funktionen.
om det nu är så att man ändrar programräknaren eller att det finns en färdig instruktion som gör det, eller att det finns färdiga instruktioner som gör allt det här. Det beror ju på process och arkitektur. Och nu så är vi hos den anropade. Och det första den ska göra är att spara undan register och annan processorstatus. Sparar undan register och statusinformation. Status skriver. Nu har vi de lokala variablerna och annat som vi behöver jobba med. Anropare initierar lokala data, skriver jag. Och börjar exekvera. Det vill säga kör programkoden här som finns. Och det vi hade att göra där som vi kunde ha valt egentligen om det skulle ligga här i den anropande eller i den anropare, och det var ju egentligen det där. Det där med att spara under register och statusinformation. För att lagra argument, arbeturadress, gamla startpekare, öka startpekare, det måste vi göra innan anropen. Att initiera lokala data, och det kan vi bara göra här, för det är bara den som vet vilka lokala data det är. Så just biten 4, den kunde man välja på vad man skulle göra. Men vi valde att göra det här just för att bara behöva lägga ut koden en gång. Den koden behöver bara finnas i det färdiga programmet. För den anropade proceduren, inte i varje anrop. Glömde rita ut och kolla. Och då ser vi då att anroparen gjorde det där och den anropade gjorde det där. Sen har man lite ytterligare finesser som man kan prata om, till exempel om man har data med variabel storlek. Här i aktiveringsposten så variabeln x eller vad det heter finns på en viss plats. Men om man som vi ser då har, låt oss säga, en sån här funktion. Ja, x är x, men sen har vi en array, a. Med storlek 1. Och om man har en lite modernare seriedialekt, ja, då har jag plötsligt en array med variabel storlek där. Var lägger man den? Jo, den kan vi helt enkelt lägga i saken ovanpå datan med fixad storlek. En sak till som vi kan ta upp nu, det är ju vad som händer om man klantar till sin programmering och returnerar pekare till lokala data. Det är en speciell sak som man kan göra i C om man är lite klantig. Den gör funktionen getString som har en 100 tecken stor sträng. Och så med FGS läser jag in en rad till strängen. Jag skickar med size of S och SQL-in som jag läser från standardinmatningen. Och sen returnerar jag S.
Vad är det för fel på den här kroppen? Är det inte jättesmart att göra en jetstream så att man slipper hålla på med och krångla med och göra en speciell variabel för FGTS? Eller är det lugnt? Vad är fel? S försvinner. Ja, S ligger ju här på stacken. Och när man skriver return S, eller namnet på någon annan än dig, då är det ju som vanligt att säga att det blir en pekare till första elementet. Så att det som returneras, det är inte på något vis hela innehållet, alla 100 tecken, utan det som returneras är en pekare till strängen S. Men precis efteråt så tas ju aktiveringsposten bort. Jag returnerar från funktionen. Och då har jag en dinglande pekare, eller dangling pointer. En pekare som pekar på något som inte längre är allokerat. Och har jag tur när jag sedan använder S för att skriva ut den eller vad det är, så har programmet ännu inte hunnit skriva över den något annat. Har jag otur så, ja, så har det återanvänds en ny aktiveringspost. Ligger ner av. Så det där kommer att funka ibland och ibland inte. Ja, hur kan man göra för att det där ska fungera? För att det faktiskt ska gå att ha en funktion getstring som returnerar en inläst sträng. Hur kan man göra det? Ja, det är en variant. Att istället för att ha en array så gör jag, ja, vi kan ju säga att vi kör gamla normaliseringsabonnemang och man kan göra new char också om man låter serieringsplus. Jag allokerar platsen och då ligger det ju på heapen någon helt annanstans här. Och det enda vi har här, S, är en pekare dit. Och det som returneras, ja, det är också fortfarande en pekare. Det funkar. Något annat sätt man skulle kunna göra. Men det kommer ju att vara static. Om jag static deklarerar. Då är den ju, då finns den kvar. Fast man får se upp med att det är samma S hela tiden, så allihopa är getstring en gång till. Ja, då skriver jag över det gamla innehållet S. Och vill man ha ett tredje sätt så kan man förstås gör en icke-lokal variabel på det här viset med extern lagringsklass. Då funkar det också likadant att den finns hela tiden. Inte bara just medan funktionen körs. Nästa sak efter asten som vi ska prata om, det är åtkomst av icke-lokala variabler. Vad händer om jag nu i funktionen vill jobba med variabeln x? Och x finns ju inte i funktionen, så jag måste på något vis leta utanför funktionen för att hitta den. Och det skulle man kunna göra på lite olika sätt. Och olika språk har också valt att göra det på olika sätt. Men det tittar vi på efter asten. Okej. Okay.